I denna genomgången så ska vi göra uppgiften. En datamängd består av 7 olika heltal. Så 7 heltal ska vi ha. Och medelvärde är 11. Medelvärde är lika med 11. Vi får veta att median är lika med 10. Vi får veta att nedre kvartil, förkortar jag lite, är lika med 7. Vi får veta kvartilavstånd, att det är 10. Och vi får veta att minsta värdet är lika med 4. Och 7 heltal. Och minsta värdet vet vi. 7 stycken tal. Då kan man säga så här att vi har A, B, C, D, E, F. A, B, C, D, E, F, G. Här har vi, om vi skulle säga att det här är 1 tal, 2 tal, 3 tal, 4 tal, 5 tal, 6 tal, 7 tal. De här har vi. Och då så ska vi försöka hitta vad det döljer sig bakom de här bokstäverna. Och minsta talet, det vet vi, det är en 4. Så det har vi koll på. Så då får vi en 4 istället för A. B, det kan vi inte riktigt räkna ut än. C, det är ju... Nej, B kan vi ju faktiskt räkna ut. Vi ska bara sätta ut vad vi kan få fram först. Vi har ju någonting som heter medianen här. 10, det är ju det talet i mitten här. Så det måste ju vara här. Så det måste ju vara en 10. Så vi håller lugna oss med C. D måste vara en 10. E vet vi inte riktigt än. F lugnar vi oss med. Och G. Så nu har vi kollat och hittat minsta värdet är en 4 ju. Och medianen är 10. Och om vi tittar först på det här med nedre kvartil. Den ska vara en 7a. Nedre kvartil, då utgår ju från medianen, det är ju 10. Sen tittar man då på nedanför 10an. Och så hittar vi medianen här. Det vill säga B är nedre kvartil. Så B måste vara en 7a. Så då har vi hittat det också. Så då kan vi skriva 4, B, 7, 10, E, F och G. Så då har vi hittat 7an där också. Och förlåt, nu så skrev jag på C där. Det var ju inte riktigt bra. Vi ska ju ha... Det är ju B som är... Det är B här som är medianen på den nedre. Så det är ju 7an, alltså nedre kvartilen är 7an. Vi tittar på medianen, sen tittar man på de talen nedanför och hittar medianen på det. Och det är ju B, så det är ju 7an. C vet vi inte, 10, E, F, G. Så då har vi hittat ett tal till. Och sen så, vad har vi mer som vi kan utgå ifrån? Jo, vi vet ju att exempelvis... De här EFG, medianen har vi använt. Vi kan göra så här för att underlätta. Median har vi använt. Vi har använt nedre kvartil. Kvartilavståndet här, det är ju övre kvartilen minus nedre kvartilen. Det vill säga kvartilavståndet ska ju vara 10 mellan den nedre och den övre. Och den övre kvartilen, det blir ju då tittar man ju på medianen. Och så tittar vi på dem över. Och hitta medianen där, det vill säga det är F-et vi tittar på. Och F-et, det är ju då 10 eftersom det är kvartilavståndet plus nedre kvartilen 17. Eftersom 17 minus 7 är lika med 10. Så då har vi hittat F-et också. Så då har vi 4, 7, C, 10, E. Och så sa vi att det är 17 och G. Så då har vi hittat det också. Och vad har vi mer som vi kan få ut av detta? Då har vi använt oss av kvartilavståndet. Det. Och minsta värdet har vi använt. Medelvärdet ska vara 11 på de här. Så när man adderar de här så ska vi få 11.
Och hur får vi det då? Jo, då ska vi addera ihop alla de här med varandra och sen dividera med 7. Och då så ska vi få lika med 11. Om vi tittar på... Vi fortsätter med det här med medelvärdet, att titta på det. Och medelvärdet har vi ju att det ska vara lika med 11, så ska vi addera ihop. Då har vi 4 plus 7 plus C plus 10 plus E plus 17 plus G dividerat med antal som vi har, och det är ju 7. Och adderar jag ihop detta så kommer jag få att 11 är lika med 38 plus C plus E plus G dividerat med 7. Och nu vill jag veta vad C plus E plus G ska kunna bli. Och då vill jag få bort 7:an i nämnaren, det vill säga multiplicera med 7 på båda sidorna. Och då får jag 77 är lika med C plus E plus G. Och så har vi plus 38 också. Det vill säga vi ska ta minus 38 på båda sidorna då. Och då vet vi att 77 minus 38, det är lika med 39. Som är lika med C plus E plus G. Jag vet också utifrån det här som jag hittade att C, det måste ju ligga, måste ju vara en 8 eller 9 eftersom det ska vara mellan 7 och 10. E, det kan ju vara 11, 12, 13, 14, 15, 16 för sen kommer 17. Och G måste vara större än 17. Så G större än 17, och då kan man titta lite på vilka alternativ vi hade i uppgiften. Större än 17, och då har vi alla egentligen att välja emellan hittills. Och, men för att G ska bli nu så stort som möjligt, det är ju det största talet. Vi har ställt upp dem i storleksordning här. För att det ska bli så stort som möjligt så måste C och E vara så små som möjligt. Alltså den här och den måste vara så små som möjligt, och det ska vara heltal nu. Och om vi tittar då på det här talet C, det skulle ju vara 8 eller 9. Då väljer vi att C är lika med en 8, för då blir det så litet som möjligt. Och E ska vi också ha så litet som möjligt. Och E skulle ju vara 11 upp till 16. Så C, eller E blir ju då 11, så har vi valt det minsta talet som vi kan. Och då skulle G bli, om vi väljer E som är 11, att G måste vara 20 för att vi ska få medelvärdet till 11. Lite lurig uppgift, men nu så har vi kommit fram till att vi har en 8 där och vi har en 11 här och 20 där. Och då stämmer det utifrån allt detta.